Då ska vi se, då har vi Stefan Forsman på väg in här. Roligare att höra killarna, ta kort på mig. Ja, Stefan. Ja. Grattis. Tack, jätteskönt att vinna första tre poängen i IFU. Det känns häftigt. Jag tycker vi har kunnat vinna med mer idag, för jag tycker vi är bättre idag än dem. Vad tycker du avgör matchen? Ja, i stort sett allting. Vi är lite bättre i alla moment tycker jag. Så att, hade vi gått på lite hårdare tror jag vi hade kunnat komma iväg tidigare med matchen. Så att, jag tycker vi gör det bra idag. Försvarsspelet täcker mycket skott. Ja, vi spelar lagom. Alltså, vi spelar inte så här överdrivet bra i någon del. Utan vi spelar lagom bra, men är jävligt bra nu. Mm, härligt. Du, stort grattis. Vi ska ta in några spelare här också. Ja, prata jag. Med dem. Ja. Stort grattis, Stefan. Tack, tack. Tack, tack. Vi tar in Tobias och sen ska vi ha hit Albin också. Tobias. Tjena, tjena. Grattis. Tack så mycket. Din första tre poängare i förena. Ja, det känns riktigt bra faktiskt. Om du håller micken nära så hör man bra vad du säger också. Nice. Hur upplevde du matchen? Jag tycker vi har koll på den från start egentligen. Och, bra stämning här inne och det var riktigt roligt att spela idag. Vad tycker du är grunden i ett spel idag som gör att ni ändå går ifrån till de här siffrorna? Ja, men jag tycker vi släpper loss lite och vågar spela bollarna på de farliga ytorna. De som är lite tuffare för motståndarna. Och när vi väl gör det så får vi ytorna och då uppstår lägena också. Mm. Du, ny i laget in i truppen. Hur svårt är det liksom att spela in sig i en ny bekantskap? Ja, men nu tycker jag det börjar sitta. Nu börjar man lära känna alla och sånt där. Så ja, det bara ta det härifrån och göra det ännu bättre. Bakom det står en tremålsskytt. Vad säger du om Albin? Ja, vad ska man säga? Hur bra som helst. Ja. Men vi som har följt honom på träningen och sånt där vet att han kan ju ännu mer. Så det här var bara en start. Ska vi släppa in han, tycker du? Ja, det tycker jag. Ja, bra. Albin Sjögren. Matchens lirare. Du älskar ju stå här i rampljuset, eller hur? Ja, precis. Det är det man vill varje match. Du, wow. Ofta gör du hattrick. Det blir väl några per säsong i alla fall. Ja. Inte varje match direkt, men kul att göra mot AIK. Jag har lite kompisar och sånt där, så det var skönt att sätta dit dem. Det går otroligt bra nu. Det känns som att du har väldigt roligt där ute också, att det går ganska lätt för dig. Känner du så själv? Ja. Vi fick in Alroth där, en jätterolig spelkamrat. Och vi hittar varandra väldigt bra. Jag tycker femman har kommit upp de här två matcherna väldigt bra. Vi har gjort fem mål båda matcherna, tror jag. Och det gör ju så att laget vinner också. Härligt. Förutom de här tre målen, vad är du mest nöjd med i matchen? Det är väl att vi krossar AIK. Mm. Det blir inte liksom 6-5, det blir 10-3. Så att det är ett styrkebesked och vi vet att vi är bra. Nu gäller det bara att få ihop det ännu mer till kommande matcher. Mm. Och nästa hemmamatch, då är det Falun som kommer på besök. Ja, de ska väl smaka på den här medicinen också, tänker vi. Det kommer bli en betydligt tuffare match, men det känns som att vi har något på gång och det känns jävligt bra i laget. Stort grattis till matchens lirare och otroligt bra jobbat. Tack så mycket. Tack så mycket, Albin Sjögren. Härligt. Ja, med detta sagt så tänkte vi avrunda härifrån Studio Storvreta och vi hälsar er varmt välkomna tillbaka. Nästa hemmamatchen 18 oktober alltså. Det är Falun som kommer på besök. Stort tack.